Jag heter Filippa Johansson. Jag är 17 år och kommer från Alingsås. Jag är en väldigt utåtriktad och positiv person skulle jag säga. Jag gillar att vara ute och typ festa och ha kul och så här. Ja, leva livet helt enkelt. Okej, nu får ni väl krama om varandra och ska lycka till och allt det. Musiken för mig betyder väldigt mycket. Min dröm är ju liksom att få slutsålt Ullevi liksom. Hallå. Hallå. Hej. Wow. Du stark röst då. Med en stark röst. Herbert, du behöver ingen mikrofon, ingen megafon. Nej. Nej. Är det mycket drag och liv i dig helt enkelt? Vad säger det ska jag verkligen säga. Ska du säga det? Vad, berätta hur det drager dig. Jag hänger mycket med mina vänner och fest så mycket. Och så. Ja, men fest, du menar inte såklart en lustig hatt och lite kräftor, utan det menar mer att skulle Charles Mafia konsert. Ja. Suckande farsa. Vad ska du sjunga, Filippa? Jag ska inte sjunga en partylåt. Jag ska sjunga Bound to You med Christina Aguilera. Mm-hmm. Okej. Okay. Det är din partyröst. Mm. Ja, förhoppningsvis. Den är lite hes idag, men jag ska party köra allt. Ja. Okej. Sweet love, trapped in your love. I opened up, unsure I can't trust. If you walk away, I was suffering to hide, and I found them and I can't trust. And boy, I believe in us. I am terrified to love for the first time. Vet du, Filippa, får jag fråga? Brukar det vara så här, Hes? Brukar det vara så här? Nej. Det är en spännande röst. Man är ju lite förtjut i Hesa. Det är faktiskt en... Men vi hörde ju att det liksom knappt var sjungbart ibland för dig. Och det går svårt att bevisa då kanske om du är, hur det låter när du inte är så här trasig. Och sen tror inte jag att du övar tillräckligt mycket heller på sången. Du är lite rädd att partytimmarna tar över. Kanske. Mm-hmm. För att jag personligen är ju... tokig i just den här typen av röst. Men då har du fått här måste jag ju lita på att det liksom inte är... Puff. Du kan lita på mig. Nej, det här har jag inte med. Nej. Tack för den här då. Ja, så jag kan vara ganska klar och utan krusiduller. För mig är det här ett nej. Vet du vad? Jag är för tokig i den här typen av röster. Så jag säger faktiskt ja. Så får vi se sen om det skulle gå bra. Men det är ett nej och ett ja. Mm. Så att det här ska det hända grejer också. För att det ska gå bra för dig. Bagge, vad landar du i? Jag hoppas och ska be till tomten att liksom din röst kommer hålla. Mm. För jag kommer säga ja. No. Jag hoppas att det håller. Så du får ett ja. Ja, okej. Okay. Då blir det jag som avgör. Och jag har ju väldigt höga krav på att det jag får se här verkligen håller en hög nivå. Jag tycker att det här blir för svagt. Alltså jag lovar, min röst är inte så här egentligen. Betyda allt, verkligen. Jag tycker men att... det är lite så här att om det inte betyder allt för någon så har man egentligen ingenting här att göra. Nej, men vet du så? Jag tror att jag måste få säga emot. Alltså. Ja. Det hon gjorde i de prestationer hennes röst orkade var fruktansvärt musikaliskt och bra. Det finns en ganska seriös tjej där bakom som jag tror kan vila sin röst, öva... komma till slutaudition och ge oss någonting. För du har någonting som är faktiskt man blir glad av också. Du strålar. Alltså jag kan hålla med om, Anders, jag kan hålla med om att det finns en otrolig musikalitet där. Jag hörde den. Men ja. Kirsti, ska vi landa i att det får bli upp till bevis? Ja! Känner du okej med det? Okej. Micke, micke, bom, bom. Micke, micke, bom, bom. Men vi kan bara, det här är... Jag ska visa, jag lovar. Ja, ett nej. Upp till bevis. Jag och Kirsti håller ögonen på dig, Filippa. Harta med måtta. Det gör jag alltid.
det känns helt... Nej, jag har inga ord alltså. Det här är så kul. Oh my god, ja. Jag har drömt den här sen jag var liten, så det skulle bli så kul.